Nu är vi på gång här, ska plocka lite bär. Alltså det finns ingen som går så fort i skogen som du, Tage. Det är så långt ögat kan nå. Det är så varmt. Titta i hinken. Förra året så plockade jag 2 som är fulla när jag var här. Inte gå på en myr också.